Det finns flera olika typer av kryptografi och man kan dela in olika kryptografiska system i underkategorier. Vi kan exempelvis klassificera krypton efter den typ av operation som används för att förvandla klartexten till en kryptotext. Exempel på sådana indelningar skulle till exempel vara substitutionsskiffer och transpositionsskiffer. Vi kommer lite senare idag att titta på hur substitution och transpositionsskiffer fungerar. Ett annat sätt att dela in dem i är efter antalet nycklar vi använder. Vi har den ena modellen som vi har gått igenom hittills idag som heter symmetrisk kryptering. Med en symmetrisk kryptering är det en nyckel som används. Ett exempel på en symmetrisk krypteringsteknik kan vara till exempel DES-algoritmen eller CESAR-skiffret. Den andra klassen där heter asymmetrisk kryptering. Med asymmetrisk kryptering använder vi två stycken nycklar. Den ena nyckeln använder vi för att kryptera meddelanden med och den andra för att dekryptera meddelanden med. Ett exempel på en asymmetrisk krypteringsteknik kan vara RSA-skiffret som vi ska gå igenom senare idag. Ytterligare en typ av klassificering kan vara det sätt som vi behandlar klartexten på. Låt oss säga att vi börjar med blockvis kryptering. Vi kan till exempel säga att vi tar 10 bokstäver åt gången och krypterar dessa 10. Därefter går vi på nästa block om 10 stycken tecken. Vi använder då en blockkryptering. Alternativet till en blockkryptering är en strömkryptering. CESAR-skiffret är ett exempel på en strömkryptering. Vi ser då snarare texten i form av en lång strömtecken där vi tar tecken för tecken och bearbetar. Det här är tre olika typer av klassificeringar av kryptografiska system. Den ena typen beror sig på hur vi transformerar klartexten till kryptotext, den andra hur många nycklar vi använder och den tredje hur vi behandlar klartexten. När man försöker sig på att utifrån ett krypterat meddelande ta reda på den klartext som där finns skyddad så finns det en del olika tekniker att använda sig av. Brute force-tekniken har vi pratat om när vi pratade om lösenord. Brute force-tekniken innebär helt enkelt att vi prövar oss fram tills vi får ett rimligt resultat. Att brute force dekryptera CESAR-skiffrad text kan exempelvis göras genom att vi tar våran krypterade text och sen så flyttar vi helt enkelt framåt varje bokstav. Ett steg i alfabetet, ett steg till och så vidare tills dess att vi får en text som blir uttalbar. När vi har fått den uttalbara texten har vi genomfört en lyckad brute force-teknik för att ta reda på klartexten. Ett alternativ till brute force-teknik som mycket väl kan användas kanske speciellt på CESAR-krypterade textsträngar är statistiska frekvensanalyser. Statistiska frekvensanalyser går ut på att man ser mönster i kryptotexten. Man ser hur man kan ändra klartexter till kryptotexter och tittar och använder människohjärnan för att dra mönster därur. Brute force-tekniken är som sagt en teknik som alltid fungerar. Hur lång tid det däremot tar med brute force-teknik beror sig väldigt mycket på hur stor är nyckeln. Om vi antar att vi har en relativt normal dator så kan denna relativt normala dator göra cirka 10^6 stycken dekrypteringsförsök per mikrosekund. Att pröva sig fram på en 32-bitars stor nyckel, att pröva sig fram till alla tänkbara kombinationer,
tar ungefär 2 millisekunder med denna beräkningshastighet. 10 upp till 6 stycken dekrypteringar per mikrosekund. Om vi använder en lite längre nyckel, låt oss säga att vi använder en 56-bitars nyckel, så skulle det ta 10 timmar att göra sig klar. En betydligt längre nyckel, en 128 bitar lång nyckel, då är vi uppe på 5,4 gånger 10 upp till 18 år. Det vill säga en femma med 18 stycken nollor efteråt. Så många år, det är otroligt lång tid. Om vi tittar på raden med 56 bitars kryptering igen, så tar 56 bitars kryptering 10 timmar att slutföra. Antalet bitar, ja, det är en digital värde här, va? Så för varje bit som vi lägger till kan vi få dubbelt så stora möjligheter med talet vi hade. Om en 56-bitars nyckel behöver 10 timmar på sig att bli dekrypterad, så skulle då en 57-bitars nyckel ta dubbelt så lång tid, det vill säga 20 timmar. Har vi en 58-bitars stor nyckel så skulle det ta 40 timmar. För varje bit vi lägger till ökar problemet med en faktor gånger 2. Av den anledningen blir det viktigt att ha nycklar som är tillräckligt stora för ändamålet som det är avsett för. Substitutionsskiffer kan vi ta och börja med. Ett substitutionsskiffer går ut på att man substituerar något tecken mot ett annat. På den här sidan så har jag tagit ett litet exempel med Caesar-skiffret. I Caesar-skiffret så förflyttar vi bokstäverna i alfabetet 3 steg. Exemplet här berättar, vi har ett meddelande som lyder Computer Security. Vi har ett alfabet som består av bokstäverna A, B, C och så vidare. Vi har en skiffertext som börjar med alfabetet D, E, F och så vidare. Vi kan här se av klartextalfabetet och skifferalfabetet att vi har tagit varje bokstav och förflyttat bokstaven 3 steg fram i alfabetet. För att då kryptera Computer Security använder vi vårt klartextalfabet och vårt skifferalfabet. Börja med bokstaven C, flytta bokstaven C framåt 3 steg i alfabet och hittar bokstaven F. Därefter tar vi nästa bokstav, O. Vi tittar i skifferalfabetet och ser att bokstaven O motsvaras av ett R. Och så håller vi på tills dess att hela texten har blivit krypterad med hjälp av Caesar-skiffret. Monoalfabetisk skiffer påminner väldigt starkt om hur Caesar-skiffret fungerar. Skillnaden är här att vi inte använder oss av en sådan enkel teknik som att förflytta bokstäver. Vi använder oss istället av ett helt nytt ersättningsalfabet. Varje bokstav i klartexten har blivit ersatt av en slumpvis vald bokstav i kryptoalfabetet. Om vi ska till exempel skriva skiffer, så ser vi att första bokstaven C motsvaras av ett E, H motsvaras av ett I, F motsvaras av Y, E motsvaras av T och R motsvaras av ett J. På det här sättet så kan man använda ett helt slumpvis valt ersättningsalfabet. För att sedan dekryptera den här texten behöver man ersättningsalfabetet och den krypterade texten. Monoalfabetisk substitution kallas den här typen av kryptoteknik. Den här blir ju lite värre att knäcka, därför vi kan inte flytta bokstäverna i kryptotexten framåt eller bakåt för att se när det blir uttalbart. Det vi istället kan använda är någonting som kallas för statisk frekvensanalys. Statisk eller statistisk frekvensanalys går ut på att du statistiskt tittar på din krypterade text. Det finns en del faktum och det faktumen är att
De flesta enbokstäviga är A eller I. I alla fall i det engelska alfabetet. Så den bokstaven som framkommer oftast torde vara ett A eller ett I. Om vi sedan fortsätter vår resa i kryptotexten ser vi att de mest förekommande tvåbokstäviga är TH eller HE. Det vill säga de två bokstäverna som troligen befinner sig bredvid varandra oftast i den här texten torde vara TH eller HE. Utifrån den här informationen kan vi börja att ersätta bokstäver i kryptotexten och enkelt se om det vi får fram verkar ha något mönster. Vidare så kan vi konstatera att de mest förekommande trebokstäviga förekomsterna troligen motsvarar THE, ING, AND eller ION. Man utför sådana här statistiska frekvensanalyser på sin krypterade text för att se utifall sådana här mönster kan upptäckas. En annan teknik man kan använda sig av är att studera den här tabellen. Man har tagit stora generella engelska texter och gjort vissa slutsatser. Man har genomskådat hur många procentuella förekomster varje bokstav i alfabetet har. Vi kan till exempel se att bokstaven A förekommer i 8,167% av fallen. Det vill säga en krypterad bokstav är med 8% sannolikhet ett A. Vi kan här se vidare att bokstaven E framkommer hela 12,7% av alla bokstäver. Det vill säga om man tar ett generellt ord så är då sannolikheten 12,7% att någon bokstav i det här ordet är ett E. Z däremot. Oddsen att bokstaven Z framkommer i en text är endast 0,074%. Det vill säga det är mycket sannolikt att en bokstav är ett E, men det är högst osannolikt att en bokstav är Z. Om man får en krypterad text som blivit krypterad med hjälp av monoalfabetiskt skiffer så kan man utifrån den här statistiska fördelningen av bokstäver göra sig en ganska god uppskattning av vilken bokstav som döljer sig bakom vilken annan bokstav i meddelandet. Polyalfabetisk skiffer. Ett polyalfabetiskt skiffer påminner till väldigt starkt om det monoalfabetiska skiffret. Skillnaden mellan ett monoalfabetiskt skiffer och ett polyalfabetiskt skiffer är helt enkelt den att i ett polyalfabetiskt skiffer har man inte bara ett utan flera stycken slumpvis valda ersättningsalfabet. När vi ska kryptera en text med hjälp av polyalfabetisk skiffer går vi till på det här sättet. Vi har ett klartextalfabet och vi har tre stycken kryptotextalfabet. Om vi nu har ett klartextmeddelande som lyder "Now is the time for every good man." Om vi nu ska kryptera det här meddelandet med hjälp av detta polyalfabetiska skiffer så börjar vi med första bokstaven N. N ska vi hitta i vårt klartextalfabet. Bokstaven N ska ersättas med bokstaven som återfinns i det första alfabetet. Bokstaven N ersätts med bokstaven J. Nästa bokstav i klartexten lyder O. O ska vi nu ersätta med respektive bokstav ur det andra alfabetet. Vi ser att O ersätts av ett Q. För den tredje bokstaven i klartextalfabetet W
ska vi nu leta i den tredje ersättningsalfabetet. Vi ser att W motsvaras här av ett X. Nästa bokstav i klartextalfabetet är I. I hittar vi i vårt klartextalfabet och börjar nu om och titta på vårt första ersättningsalfabet. Vi ser där bokstaven C. För nästa bokstav S hittar vi i alfabet nummer 2 Z. Och nästa bokstav T hittar vi ersättningsalfabetet under där till ett V. På det här sättet går vi tillväga. Vi alternerar bokstäverna i klartextmeddelandet och ersätter dem med det först från det första ersättningsalfabetet, nästa tecken från med alfabet nummer 2 och nästa igen med alfabet nummer 3 och sedan börjar vi om med alfabet 1, 2, 3, 1, 2, 3 och så vidare. Vad det lider har vi skapat oss en krypterad textsträng som innehåller den krypterade versionen av vårt klartextmeddelande. Detta avslutar den andra delen av föreläsningen.